morgon på er, eller god morgon, klockan är faktiskt 2. Jag tänkte köra en liten vlogg idag, för jag tänkte fixa lite hemma. Och förhoppningsvis så kommer Felicia hit som kan hjälpa mig flytta en byrå. Vi ska sätta igång lite tvätt också. Och sen så ska vi även koka några nappar till bebisen. Så jag vet inte riktigt vad jag ska börja med faktiskt. Jag tror jag ska börja och kolla i tvätthögen ifall det finns några strumpor. Eller hur, Pepsi? Alltså han är helt uppe i varv. Pepsi? Ja, men jag ska ta fram... Ja, du är försiktigt. Jag ska ta fram den här. Det är skötväskan som jag ska packa till BB. Det är så att jag har börjat... Nej fan, här ligger en strumpa. Åh, jag slängde in strumpor och sånt i tvätten. Va fan? En strumpa som inte kom med. Eller jag tvättade ju alla barnkläder och så. Så då har jag liksom börjat tänkt ut lite vad jag ska ha med mig i förlossningsväskan. Så det ska jag börja packa ner nu. Och sen kommer jag i en annan video då visa er vad som finns i den där väskan. Nu så ska jag och Felicia till ICA. Hon står utanför min port och väntar på mig. Så att jag ska sätta på mig och gå dit. Tvätten är klar om 28 minuter. Så att sen så ska jag sätta igång en till tvättmaskin. Jag och Felicia kommer hem från ICA nu. Så jag satte igång en till tvättmaskin och så har jag hängt upp tvätten. Hade du ner min toarulle, Pepsi? Ja, det hade du. Nej, men nej, snälla! Ska vi koka napparna? Ja, det gör vi. Så då har vi alla de här napparna. Och sen, den här ska jag inte koka, men den ska in i BB-väskan. Den här tänkte jag att jag skulle ha då. Han föds, för det var, vad stod det? 0-2 månader. Så de, och sen har jag väl gömt lite såna här nappflaskor. Så där, så de ska vi också koka. Nu så ska vi slänga ner de här, då ska de koka i 5 minuter. Jävlar, vad du hänger fast! Aj! Aj! Jävlar! Och sen ska vi även ha de här också. Aj. Aj. Jag har inte gjort det någonting, Pepsi. Nu har jag kokat klart dem, så nu ligger de i den här burken för jag tänkte ha alla nappar där. Just, jag hämtar. Ja, de ligger i alla fall i den här skålen. Så nu så ska jag bara lägga mig en stund. Ta det lite lugnt, Felicia gick precis hem. Pepsi är helt uppe i varva, så jag vet inte vad fan jag ska göra med honom. Han är helt... Ja. Så jag ska lägga mig en stund, ta det lite lugnt och sen ska jag hänga tvätten. Alltså, jag såg inte ens att Pepsi låg där. Hur är det med dig, gubben? Nu är klockan i alla fall 5:30 och jag tänkte åka till Linus för att laga lite mat. Vi ska äta mos med köttbullar och brunsås och sen ska jag ta med mig lite lingonsylt också. Jag sitter och redigerar gravidvideon som ska... Kom upp imorgon. Jag var med Felicia idag och hängde tvätt så märkte jag även att alltså det är någonting med mitt blodtryck. De ser ju att det inte är jättebra. Och jag märker det för jag blir så spyfärdig och svimfärdig liksom när jag står upp för länge. Så jag vet inte om man kanske borde ringa till barnmorskan imorgon och fråga liksom vad det är för någonting. Om det är någonting, alltså någonting som är farligt för att det är jättejobbigt. Tycker jag i alla fall. Den där ska man. Och sen så ska vi ha moset, ja.
Och så hade jag även brunsås också. Den ska med. Lingonsylten tänkte jag hälla över i en liten sån här. Vi tar två såna med lingonsylt, för Linus ska väl ha till jobbet imorgon också. Köttbullar, brunsås och potatismos. Sen har vi även lingonen här som ska med. Den där skulle vi ta. Den andra burken, Linus. Ja. Med lingon. Det är till din matlåda. Mos. Och det här. Jag har redan sagt vad vi ska äta. Och ska vi kolla på Nanny McPhee. Nu har jag precis kommit hem. Klockan är typ 9:30. Jag tog med en gurka hemifrån Linus. Så jag tänkte göra en macka. Eller två mackor med gurka. För jag känner att jag har lite halsbränna, så jag behöver få i mig någonting. Och sen ska jag även äta en apelsin sen. När Pepsi inte är lika mysig, för han är skiträdd för apelsinskal. Nu har jag till och med hunnit redigera klart videon som ska upp imorgon. Så nu tänkte jag bara lägga mig och kolla lite på One Tree Hill faktiskt. Men jag tänkte fortsätta vlogga imorgon, för då kommer jag och Felicia fixa lite mer i lägenheten. Så syns vi imorgon. Godnatt. Morgon på er. Klockan är faktiskt 2 nu. Och det är nu jag har gått upp. För att jag gjorde samma sak som igår. Jag åt lite frukost vid typ klockan 6. Så gick jag och sov igen till ungefär 12. Och sen kom Pepsi och somnade på mig. Så att då ville jag inte väcka honom förrän nu. Men Felicia är på väg hit nu. Jag tänkte vika undan den här tvätten som jag hängde igår. Eftersom att vi ska flytta lite grejer här inne. Det vi ska göra är att byta ut den där mot... den där. Så den där ska ut och sen den andra ska in. För jag har ju alla barnkläder i den där vita med lådor. Och därför vill jag att den ska vara i sovrummet, så jag har alla kläder där. Så därför ska vi byta plats på dem bara. Jag lyfter ur lådorna. Så nu ska vi bära in den där. Vill du gå baklänges eller fram? Ja, jag kan gå baklänges. Vi har rensat, eller jag har rensat lite i bebislådan. Och så har vi flyttat över lite dit. Så att nu ska de här lådorna in. Och byrån ska in. Den där står där nu. Så det blir jättebra. Så där blev det. Så har vi även ställt Pepsis kattsak där. Istället, så att det blir lite mer fritt här. Och här inne har vi den. Så det blir jättebra. Och sen ska spjälsängen stå där. Men klockan är snart 4:30, så jag tänkte ta med Felicia till Ica. För att jag är lite hungrig, så jag tänkte köpa en sallad. Och sen så ska vi åka till Linus och laga mat. För jag har tagit fram falukorv. Så vi ska äta falukorv i ugn idag. Det blev en sallad. Ja, så den ska jag äta nu. Nu så ska jag åka till Linus. Och laga lite mat. Ska mata Pepsi först. Hon hade bara lite mat kvar i matskålen. Så, nu har vi mat. Så att jag åker dit nu. Jag kanske svänger förbi Ica och köper en semla, jag vet inte. Jag blev jättesugen på semlor. Så jag tror nästan det, men nu åker vi och har med mig falukorven också. Så jag har packat i en liten påse. Så här ser det ut. Det luktar jättegott. Osten har liksom åkt av lite. Men... det luktar jättegott, så jag hoppas att det är gott. Och så håller vi på och kokar upp vatten till mos. Nu så är klockan typ 9 och jag ska åka hem. Jag ska åka förbi Ica, tror jag, och köpa något gott. Fick till och med mig en matlåda hem. Det blir bra, kan jag äta imorgon. Nu har jag kommit hem. Jag myser lite. Jag köpte i alla fall 2 pack semlor. Det var det jag köpte på Ica. Så att de ska jag äta. Jag var jättesugen på semlor. Och Linus hade redan ätit det hemma hos sina föräldrar, så då tänkte jag, då köper jag bara till mig. Mm.